Jag har lite ont i magen. Det är det här alltså svenska genomsnittsmannen väljer. Nu, full! Jag har fullt. Har du det? Ja, men 9900 kronor. Det är det värt i det här läget. 9900 kronor, Alrik. Vi säljer dubbelt så mycket som V90. Den ser sportigare ut. Den har bättre stans. Tror du framskiljer? 10 000 svenskar ska säga, men de har bättre stans. Vet de att V90 finns? Jag begriper inte. Och känns den som Volvo? Nej, den känns så mycket finare än Volvo tycker jag. Det är en bra bil. Ja, men exakt, det är en bra bil. Ja. Exakt. Nej, det är vissa saker man inte kan göra med sin farmor. Och man kan inte göra vissa saker med den här bilen heller. Men du kan väl inte köra med den och... Välkomna till ytterligare ett avsnitt av Förnuft och känsla Automotorsport. Ja. Alrik Söderlind. Peder Karlsson. Peder Karlsson även kallad. Och idag har vi Sveriges mest sålda bil. Volvo V60. I vår jakt mot konsumentupplysning, eller vad säger man? Så har vi nu tagit hit Sveriges mest sålda bil. Vi ska se om den är så bra som den förtjänar. Den säljer dubbelt så mycket som V90. Vet du hur mycket man sparar på att köpa den här bilen mot en V90? Nej. 10 000 kronor. Är det inte mer? Nej. Ah, fy fan alltså. Den har sålt ungefär 9 000 bilar första halvåret i år. Gissa hur många som är diesel av dem? 8400. Procent? 96. 50%. 50%? 30% laddhybrid och 20% Aha, bensin. Det finns laddhybrid också. Okay. Och det här är alltså en bensin, det är B4. Vad tror du B står för? Ja, det är väl vad det är. Den är B helt enkelt. Jag har lite ont i magen. Det är det här alltså svenska genomsnittsmannen väljer. När han får välja fritt. Det är absolut män. Det är typ 80% män som köper den här bilen. Ja. Men hur många av dem som köper bilen... Varför köper man den här istället för en V90? Det ska vi prata om. Men hur många är det som är tjänstebilister av de här bilarna? Tror du? 68%. 88 tror jag. 88? Ja. Så det här är alltså tjänstebil. Sveriges tjänstebil. Har du ett bra jobb, behöver en bil, jobbet, hamnar då får du du precis här. under 7,5 basbelopp då? Du hamnar, jag vet inte exakt var den hamnar, men det är många som har olika avtal numera. Ja. Men den hamnar perfekt. Och det är den bilen folk köper. Nu ska vi köra den. Ja, nu ska medelsvänner få på fan här om den här är dålig. Volvo har inte gjort något fel. Nej. Det är de som går och köper dem. Det är de som ska ha lite skit. Det är de som tvingas i så fall ha den. För de får inte välja själva typ. Ja, okej. Okay. Ja, vi kör istället för att babbla. Hopplöst är den här växelväljaren. Du, jag la märke till det också. Jävla dumheter. Man måste dubbeltrycka. Dubbeltrycka för att få i. Och sen när man liksom lägger i, så tror man alltid att man har lagt i en växel. Så har man neutralen i eller någonting. 0 har man. Jävla dummaste jag någonsin har varit med om. Jag förstår inte vitsen. Nej. Det kan ju någon försöka förklara varför det är bra. Men det kommer inte gå. Det är kanske safety, att du inte ska kunna lägga i och sticka iväg och någonting sånt där. Men när man drar spaken bakåt och så gasar man iväg, då ligger man helt plötsligt i neutral. Men du, den är fin. Herregud vad du börjar köra fort. Den är jättefin. Jag värmer upp bilen och däcken åt dig. Värmer upp? Du kör ju slut på det här är ju alltså B4-versionen. Är det den mest såldaste? Nej, det är alltså alla Volvo-bilar kommer ju få någon sorts... Är det här bensin eller diesel? Exakt. Vadå exakt? Jag frågade. Är det bensin eller diesel? Ja, de heter B4 oavsett om det är bensin eller diesel, så man ska inte veta om det. För jag tror att man vill att folk ska inte veta om att man kör en diesel. Man vill att folk ska tanka fel? Nej, man tror att diesel är lite fult, därför så ska den heta B4 oavsett. Jaha. Det är förvirrat. Men vad är det här då? Det här är alltså B4 bensin och den har en mikrohybrid. En liten elmotor på 10 kW. Och sen som ger 40 Newtonmeter. Och den hjälper till lite grann. Men det går inte att köra bilen på el. Du kan inte parkera på el. Den bara hjälper till lite grann för att få ner förbrukningen. Och förbrukningen är ju ner 0,4 tack vare detta. Är den ner till 0,4? Nej. Eller är den 0,4? 0,4 lägre än innan den här hybrid. Okej. Men allting handlar bara om att man ska få ner VLTP-siffrorna. För att få ner skatten. Och skatten sjunker med 2000 kronor tack vare den här lilla elmotorn. Jaha. Men samtidigt så blir bilen långsammare än 100. Men den känns ju faktiskt premium. Tycker du? Ja, men när man sitter i inredningen så tänker man, är det här Volvo? Känner du Volvo-känsla i det här? Ja, det är säkert Volvo. Alltså, det är ju liksom, det är en helt annan Volvo. Det är inte, jag känner mig så här lite off. Och jag tror att det är på grund av att vi sitter i den här bilen. Att man är lite så här... Man blir lite så här mellan...
mjölkigt, Nej, trött på livet. Det tycker jag verkligen inte. Men alltså, den känns ju mycket finare än jag tänker Volvo. Jag kan ju bli förbannad på folk som väljer den här istället för V90 när de kostar nästan lika mycket. Du har haft en V90. Jag har haft en V90. Jag hade typ den första V90. Den Bra. såg ut som Rickard Rydells tävlingsbil. Den var ju jättetuff. Den var tuff. Ja. Varför väljer man den här istället för en V90? Den är snyggare. Den ser sportigare ut. Jop. V90 är ju större. Ja, den ser Mer bang for the buck. Men den ser lite för... Om man vill se ut som lite högre chef så har man V90. Ja, just det. Det här är verkligen låg mellanchef. Det här är lite mer sportigt, lite Det här är yngre. 7,5 basbelopp. Det här är liksom den... Folk kan inte ge sina anställda billigare tjänstebilar. Det här känns sportigare, lite snyggare, lite... Jag gillar ju att den här är smalare, lite mindre. Den är lättare att köra, den är trevligare att köra. För att det är mindre dimensioner. Den här V90 är lite för stor. Och... Jo då. Så att den här är mysig så. Så att jag skulle ta V60 faktiskt. Skulle du? Ja, jag det skulle skulle ta V60. absolut inte jag göra. Jag får det. Nej. Och nu, den är tom. Alltså, den är så... Alltså jag tycker inte den här drivlinjen är något bra egentligen. För den är tom i botten och den är faktiskt rå. Alltså motorn går rått. Alltså. Det är inte en fin, snygg Vad är det motor. för motor, Adrik? Det är en 2 liters... Samma motor som alla Volvobilar har i princip. Jaha. Ja, så byter man lite grann överladdning. Drive mode, har du satt in en bra drive mode? Det finns Ja, ju det drive finns ju mode. ett ekoläge här. Ja, men vi ska inte ha ekoläge, vi ska ha sport. Det finns ingen sport i den här. Finns det inte? Nej. Nej. Om man släpper upp gasen och så har man hög hastighet kan den coasta och sådär. Så att man ska spara bensin. Den ska spara bensin hela tiden åt dig. Det är liksom det som den här... Det är hela jävla bilen går ut på att spara bensin. Den här drivlinan går ut på att spara bensin, ja. Ja, Men och det är ju jävla uppfinningsrikt. Hur långt kör Medel Svensson? Kör han 1000 mil om året? Ja, drygt. Ja, och då spar han då en halv centiliter milen på det här. Hela bilen är uppbyggd för det. Så han spar totalt 623 spänn. Han sparar 2000 kronor på lägre skatt tack vare den här. 2000 spänn. Det är jättemycket för folk. Det är det inte alls. Det är det visst det. Folk väljer att köpa bilar på grund av vilken skatt de har. Är det sant? Det är dödssant. Nu så står jag här på P. Nu vill jag dra iväg. Boom! Händer ingenting. Nej. Den går lite sakta bakåt. Oj! Vad är En det gång för till. jävla påhitt? Ja, det är korkat. Jag vet inte vad det beror på, men någonting här. Säkerhet kanske. Man inte ska ju lägga in driven av misstag kanske. Inte ens backen. Men du, lägg i backen ska vi se. Den går till en. Och så backar vi lite grann. En gång till. Nu. Den här tycker jag är bra. Kolla på den här. Backa den här ska vi se. Alltså den här backkameran kostar 9900 spänn. Den gillar jag väldigt mycket. Man ser ju exakt hur det ser ut. Det är kameror runt om hela bilen och en bild som är Ja, nu projicerad. kör jag ut i spenaten här. Ja, man kan köra fel fast man har kamera. Men den är riktigt bra. Den funkar kanon. Titta, jag är... Den skulle jag köpa till om jag skulle ha den här bilen. Tveklöst. Ja, men 9900 kronor. Det är det värt i det här läget. 9900 kronor, Alex. Var det ironiskt där? Folk sparar ju 2000 kronor. Köper någon sån här bränslesparingsraket Ja. för att spara 2000 spänn. Men om jag... Och så ska du lägga 10 lax på en kamera. Du kan väl titta i backspegeln istället? Nej, Jag tror att den här bilen kommer åka runt här på 44 sekunder. jag tror det kommer slå en Lambo. Ja, det är inte alls omöjligt. Jag tycker vi kör direkt. Vi kör direkt. Jag hittar ju här nu. Du hittar runt. Du är fasen vad du... Tror du den har launchkontroll den här jäveln? Jag snusar ESP sportläge Ja, här. alltså, Det är jag trycker fantastiskt full gas bra. för att bromsa och se vad som Vänta. händer. Ja. Strategin. Vad sa du? Strategin. Full gas. Klara, färdiga, gå! Ja, man skiter ju inte på sig. Nej, det svindlar inte för ögonen. Nej, det svartnar inte för ögonen när Nej, man det gör gasar. inte det. Bra kurva här, lite tight. Ja, men det är bra. Bra. Jag släppte inte iväg massa energi. Och så... Nu, full. Jaha, full. Har du det? Det känns inte som att den den någonting ger kvar. inte Den kraft ger inte riktigt. kraft. Nej. Fast vi har ställt in sportläget. Där gick det fint. Du missade curbsen där. Ja, men det är du som kör på den jämt. Du missade den. Och så för den ger inte kraft. Den ger inte kraft. Nej. Den här motorn är tom i botten. Ja. Det säger jag bara. Jag är inte helt... Men jag gillar väghållning. Alltså, den här bilen är jättefin på vinterväg. Den är alltså en av de bästa vinterbilarna vi har kört. På många Den ger ingen kraft. Nej. Kom igen. Där. Bam! 47.03.
Hur som helst, haver. Vi sitter i denna V60 som jag inte kan begripa att någon köper om V90 kostar lika mycket. Jo, jag kan göra det för den är tajtare och snyggare och ser sportig ut. Man känner sig yngre när man kör den här. Jag fattar inte det, något av de där argumenten. Ja, men snyggare är den ju. Nej, det tycker jag inte. Jo, det tycker jag. Den ser sportigare ut. Den har bättre stans, den står bättre på vägen. Den ser... Det tror jag är 17 cm. Tror du det? Ja, men tror du framskiljer. 10 000 svenskar ska säga, men de har bättre stans. Jag fattar inte. Vet de att V90 finns? Jag begriper inte. Ni får gärna kommentera det. Ja, det får ni som har köpt en V60 istället för en V90. Varför? Prisskillnaden Varför? Prisskillnaden mellan V60 och V90 blir mindre och mindre därför att V90 säljer sämre och sämre. Så är jag skulle ju välja en V90 vilken dag i veckan som helst. Det är klart du skulle. Lyssnar. Hur bra är egentligen Volvos bilar? Det är en jättebra fråga. Tycker du det? Ja, det är ju det. De är jättebra på design, de är jättebra på känsla och de är bra på faktiskt vintvägegenskaper, köregenskaper. Motorerna är inte så där. Alltså motoralternativen är inte så speciellt bra faktiskt och inte växellådorna heller. Sen så är elektronikproblemen alldeles för många så man har jättemycket elektronikproblem. Jag hade problem med min V90 med allt möjligt skit faktiskt. Ja, alltså, så små grejer som man irriterar sig på. Ja. Som är helt irriterande men tyvärr. Men det här får de fan rätta till. Det här med växelgrunkan, att man måste drycka i den flera gånger för att lägga i växeln. Ja, det var det dummaste jag varit med om i hela mitt liv. Idiotiskt. Helt idiotiskt. Volvos... Vem fan vill lägga i neutralen? Ingen lägger väl någonsin i neutralen. Nej, men den här är så fort du ska backa eller fort du ska köra. Precis, exakt. Behövs ens läget? Nej. Jävla dumheter. Eller ja, det kanske. Vad är det för dumheter? Alrik, skulle du kunna tänka dig en V60 med V60 med eldrift? Undrar Jocke. Absolut, definitivt. Alla dagar i veckan. Alla dagar i veckan? Ja, absolut. Den skulle vara jag tror att det är många av svenska folk som skulle vilja ha en sån. Nej. Okay. Det finns ingen sån, det kommer komma. Men kommer det komma då? Eller kommer alla elbilar bli Polestar? Nej. Det kommer komma Volvo elbilar. Ja. Det kommer redan i höst XC40 Recharge. Men sen kommer de här stora bilarna också komma med eldrift. Och det är det vi längtar efter förstås. Vilken tur att alla bilar har laddningsbara batterier. Ja, annars hade det varit skitjobbigt. Man kommer 30 mil så kan man ställa den och köpa ny bil. Köpa nya batterier. Okay. Vilken motor ska man välja till Volvos bilar? Undrar Linus. Om jag nu hade en tjänstebil och fick välja en sån så skulle jag ju helst av allt ta laddhybriden förstås. Laddhybrid? Ja, det får jag... Hur långt går laddhybriden på en laddning, Alrik? 4 mil någonstans där. Laddas den av att man kör eller? Laddhybriden laddas ju i uttaget förstås. Ja, men det laddas ingenting av någon så att man bromsar och sånt? Jo, absolut. Det gör den här också. Det finns ju regenerering över den här förstås. Och det gör den också. Vadå förstås? Jo, men det är det som är grejen med den här bilen. Att den regenererar. Vad är det här för bil då? Det är mild hybrid. Mild hybrid? Mild hybrid eller mikrohybrid eller vad man nu ska säga. Ja, jag trodde det var en vanlig bil. Ja, den har ju alltså en liten elmotor på 10 kW. Men du, vad fan kostar den här bilen? 380 000 någonstans. Det är helt stört. Ja, det är stört. För den här bilen. Den här borde kosta 269,9. Fullmatad. Ja, men bilarna kostar så här mycket. Det är inte att just den här bilen är dyr. Är det inte? Nej. Sen gillar jag faktiskt deras självkörande funktioner. Den är väldigt bra. Den är bland de bästa på marknaden. Farthållaren med självkörning. Den är bra. Lite aggressiv i köer, men annars är den väldigt fin. Jag gäspar till lite. Ja. Om du fick bestämma, borde Peder köpa en V60? Ska jag med en V60 till? Nej, jag tycker inte det. Du har haft en V90, det fick räcka bra. Ja. Vet du hur många liter som skiljer mellan en V90 och en V60 i bagageutrymmet? Ja, det var bra att du la till det sista där, för annars var det en väldigt kryptisk fråga. Det kan vara motorvolym. Jag skulle säga att det skiljer 96,5 liter. Det blev då faktiskt 31 liter. 31 liter? Det är ingenting. Nej. 529 liter mot 560. Ja, men den där jävla litermåtten är helt mening. De är konstiga. De säger ju inte ett skit om hur mycket man kan lasta eller någonting. Bodil och Svullo är med idag. Ja. De ligger där bak i bakgrunden. Säger ingenting. Nej, säger ingenting. De har det bra. Ja. Den är alltså 17 cm kortare än en V90. 17 cm? Ja. Och du vet, 17 cm. Det är skillnaden. Vissa skulle vara jävligt nöjda med 17 cm. Kortare? Ja, precis. Okej. Vilken gillar du bäst? V60 eller V90? Albin Lindskog? Albin, jag gillar V90 mest.
Det har vi förstått. Den Ja. är bara större. Vi kan fråga Peder om vad som helst. Den största gillar han alltid mest. Ja. Det spelar ingen roll. Nej. Om den är sämre eller bättre. Nej, eller men fulare eller så snyggare här eller... är det. Och våga sig emot mig om du törs. Våga. Ju större och tyngre en bil blir, desto bättre är komforten. Så är det. Ja, det hänger ofta ihop. Det hänger alltid ihop. V60 är förnuftsvalen bland familjebilar. Ja. Lite som Miata är det bland sportbilar. Hur kunde då Peder motivera ett Volvo-köp men inte en Miata? Har jag motiverat ett Volvo-köp? Ja, men du har ju köpt i alla fall den. Nej, ja. Men alltså att jag köpte den här Volvon, let's be clear. Det var för att jag varit lovad en av de absolut första på marknaden. Jag beställde den något år innan den kom. Så Och så trodde jag att jag skulle göra en bra affär. För att jag trodde jag skulle kunna hinna ha den ett tag innan det var så att säga. Att jag skulle kunna inte tjäna pengar, men kanske sälja den till samma pengar som jag köpte den. Du vet, som det kan vara med nya bilar ibland. Absolut. Ja, men så vart det. En hås? Nej. Nej. Om du får bestämma borde Alrik köpa en V60. Alrik en V60? Nej, jag vill inte att Alrik ska köpa någon V60. Jag vill att Alrik ska vidga sina vyer. Han ska omfamna sitt genuina bilintresse och förändra sitt prioriteringstänk. Karn har råd att äga en jävla fin bil, Ja. men han anser att annat är viktigare. Han tänker för... Jag tänker lite förnuftigt ibland kanske. Lägg det inte i, för det var jag som fick frågan. Han tänker lite för mycket förnuft. Och att, ja, den där kan man ju ha, men den är ju inte nödvändig. Ja, den här är min drömbil, men nej, men den behöver jag inte. Alltså, nej, det är inte bra. Han behöver tänka om. Han behöver börja leva ut sina drömmar lite mera. Okay. Ja. Det ligger någonting i det. Samtidigt som i det här jobbet kör man alla bilar som finns hela tiden. Man blir lite så här... Jag får ju den här kickarna hela tiden av att köra fina bilar. Jo. Men det är inte... För mig är ju 90% ägandet och 10% körandet. Det är rätt ballt att titta ut på sin radhusuppfart och se en Aventador stå där och vänta. En Outlander. En Outlander. Men ska jag sätta ett betyg på den här häcken? Ja, den får en... Men vad ska den får en 4 av mig. Det är säkert en bra bil och bla bla bla. Men det skulle krävas jävligt mycket för att jag skulle köpa den här. Även om man stoppar in någon sån här större motor i den, så skulle inte jag tycka att det här var kul. Längre bort. Ja, lite längre bort till höger kan du köra. Titta. Ja. Jävla biljävel! Nej, den får ingen 4, den får en 3. Jävla skitbil. Fan vad jag hatar det där. Du vet, ibland har man ju bråttom när man ska iväg så här. Oh shit, jag måste backa runt, jag måste köra hit, jag måste köra dit. Nej, det får man inte med Volvo. För de har bestämt att man ska rycka den här även 14 gånger för att man ska komma någon vart. Det här är svårt. Men jag skulle inte påstå att svenska folket som väljer en tjänstebil gör ett oförnuftigt val. För jag vet inte riktigt vilken bil man ska ta som en Det här mer är väl förnuftig. förnuft personifierat på något sätt? Ja, det är förnuftigt och det är lite snyggt. Och jag tror folk gillar designen interiört och designen exteriört. Vilken är närmaste konkurrenten? Det är 3-serie eller A4 eller C-klass eller vad ska vi ha? Det vet de här. Jag skulle välja en C-klass. C-klass. Ja. Jag skulle gärna haft den här adaptiva fjädringen på den här. Och då blir det riktigt mysigt. Och helst med hybridisering, alltså riktig laddhybrid. Men jag ger den en 5 helt enkelt. Och hade den haft en laddhybrid hade den fått en 6. Jo, jag tror att de som har den här bilen gillar den här bilen. Det är en bra bil. Ja, men exakt. Det är en bra bil. Ja. Exakt. Det är en bra bil. Ja. Ja, Ja. det är exakt. Och det är som att man Det liksom blir skulle de- bo ihop med sin farmor. Hon är bra på att laga mat och hon är duktig på att städa. Och allt det där, det är bra. Ja, men en farmor kanske... Alltså, Nej, det är vissa saker man inte kan göra med sin farmor. Och man kan inte göra vissa saker med den här bilen Men du heller. kan väl ut och köra med den? Och... Man tar sig för vad. Ja, men den är trevlig att köra i den här klassen faktiskt, tycker jag. Ja. Men okej, den får en 5 för mig. Ja. För det är en schysst bra bil, men Ja. inte mycket mer än så. Nej, Alltså, den är den förnuftig är på bra, absolut. Jippi. Hade den haft lite högre kvalitet, alltså högre driftkvalitet, hade den fått högre betyg av mig. Och elektrifiering. Det ska minst ha en riktig hybriddrivlina i den här bilen. Det kan man kräva 2020. Vad hade du valt för någon? Inte för lång betänktid.
Får jag in en ID3 så tar jag den. Men jag vet inte om jag får in den. Jag hade nog valt en C-klass Merca. Fast det är också en sån här C-klass liten biljävel. De är fina, de är lite mer komfort. Nej, man får in en billig jävla E-klass tror jag på 7,5 basbelopp. De har säkert sådana Ja, de har så här superduper paket med värsta rabatten. Jag tar en E-klass Merca. E-klass Merca. Köp en E-klass Merca med liten motor. Bomskit i motorn. När ändå en tjänstebil. Fan bryr sig när man ska lämna ungarna på dagis. E-klass Merca. Bam! Nu kör vi. Ja, nu kör Hej då. vi. Hej. Jävla bil alltså.